Vad är egentligen hälsa? Och vad innebär god hälsa? Och har du och jag samma uppfattning om vad hälsa innebär? Spontant tänker man kanske att en god hälsa innebär frånvaro av sjukdom. Men är det verkligen en bra beskrivning? För det innebär ju att en person med till exempel diabetes inte kan uppleva god hälsa. Och på tal om att uppleva hälsa, så är ju begreppet hälsa någonting som kan ses ur ett både objektivt och subjektivt perspektiv. Den subjektivt upplevda hälsan utgår från mina egna känslor och tankar kring min hälsa. Jag kan till exempel lida av en sjukdom men ändå uppleva min hälsa som god, eller tvärtom. Att objektivt bedöma hälsan gör man utifrån medicinsk fakta, som till exempel blodprover och undersökningar. Utifrån den här datan så kan man då avgöra om en människa utifrån ett objektivt perspektiv är frisk eller inte. En definition på hälsa är att man mår bra och har tillräckliga resurser för att klara av vardagens krav och att kunna förverkliga sina personliga mål. Världshälsoorganisationen, WHO, har en gång definierat begreppet hälsa som fullständigt fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande och inte endast frånvaro av sjukdom. Som vårdpersonal är det viktigt att du är lyhörd för hur vårdtagaren ser på sin egen hälsa. För chansen är stor att ni värderar olika saker i livet olika högt. När du stiger in till vårdtagaren så ser du kanske en person med dålig fysisk hälsa. Men hur upplever vårdtagaren sin egen hälsa? Och är du rätt person att göra den bedömningen? Ja, det jag försöker säga är att du som vårdpersonal behöver vara lyhörd för hur personen du möter upplever sin egen hälsa och sitt eget välbefinnande. Och här finns egentligen inga genvägar, utan här måste man lyssna, vara lyhörd och försöka att sätta sig in i den andra personens värld. Tittar man på hälsa utifrån ett större perspektiv så pratar man om folkhälsan. Det vill säga den samlade hälsan för till exempel en hel befolkning. Folkhälsan kan mätas på flera olika sätt. Bara några är att titta på befolkningens medellivslängd och hur befolkningen själva upplever sin egen hälsa och sin livskvalitet. Och såklart förekomsten av sjukdomar. Ett folkhälsoarbete sker genom ett övergripande och långsiktigt arbete som är både hälsofrämjande och förebyggande. Ett exempel på ett förebyggande folkhälsoarbete kan vara att ungdomar inte ska börja använda tobak eller droger. Synen på hälsa är inte på något sätt statisk, utan den förändras i takt med att vi gör till exempel nya medicinska framsteg. För den som fick diabetes för 100 år sedan innebar det en dödsdom. Idag kan man nästan leva som vanligt. Har du själv funderat igenom på vad hälsa innebär för dig?